Förresten, jag är den enda som får posta den här med Reddit. Jag behöver farman. Damn you, jag ska också. Du har inga bilder på den. Jag har massa bilder på den. Har du? Plus jag har koden och allt annat också. Har du C-koden? Ja. Du la den på E-mappen, så klart jag har den. Vem stängde av den? Det är fan min... För helvete, nu jävlar. Nu kommer jag att mörda det.